Barmhärtige Gud, när oro och bekymmer får makt över oss, hjälp oss då att vila i dig, skilja mellan stort och smått och lämna framtiden i dina händer. I Jesu namn. Amen. Dagens bibeltext är hämtad ifrån Filipperbrevet kapitel 4. Och där skriver Paulus: Gläd er alltid i Herren. Än en gång vill jag säga det. Gläd er. Låt alla människor se hur toleranta ni är. Herren är nära. När jag var 14-15 och konfirmand så kom de här bibelställena. Att vi skulle vara glada. Att Gud är kärlek. Allt det där positiva, vackra om Gud. Och även psalmtexterna när vi sjöng. Glädjens Herre var vår gäst. Jag tyckte det här var jättejobbiga bibelställen och texter. För jag var inte sin... Jag kan säga ärligt, jag var ingen glad 14-åring. Jag var rätt så sur. Och jag var rätt så arg hela tiden. Och tyckte det här var svårt. Men jag tänker så här. Vid ett tillfälle så pratar Jesus med sina lärjungar. Och han säger till dem att han ska ge dem frid. En frid som jag tror också handlar just om detta. Basen till att glädjas i Herren. Själva ordet frid, både på bibelgrekiska och bibelhebreiska, har två betydelser. Frid och fred. Och jag tänker som så. Det Jesus ville ge oss genom sin frid. Det var inte en sinnesstämning det handlade om. Inte heller någon frånvaro av krig eller av resurser som ska fördelas lika enligt mänskliga rättigheter. För när Jesus pratar om att vi människor ska få del av friden så handlar det om evigt liv och om relationen med Gud. En relation som ingen eller ingenting i livet kan ta ifrån oss. En relation som inte handlar enbart om sedan, utan den handlar alltid om här och nu, våra liv. Det handlar om det eviga livet som vi får del av redan här och nu. Så det eviga livet är relationen med Gud treenig, den är redan här, men samtidigt inte. Det är det som är det märkliga. Det bästa ligger framför oss på något sätt. Denna relation är ingenting som vi kan eller behöver meritera oss till. Inget vi kan köpa oss till. Inget som världen kan ge, bara Gud själv. Från oss till honom. Genom Gud till oss. Därför behöver vi inte tappa modet, säger Jesus också vid ett annat tillfälle. Och det är också ett sånt ställe som jag tror att jag som 14-åring hade reagerat väldigt starkt på. Vi ska inte tappa modet och vi ska inte känna någon oro. Det är klart vi tappar modet. Det är klart vi som människor känner oro. Vi oroar oss ju för så mycket och ibland kan vi också i vissa sammanhang känna oss modlösa. Men Guds ande, hjälparen, vill ingjuta då någonting i oss. Visa på att det finns en glädje i Herren. Vill ingjuta nytt mod, ny tillförsikt, ny glädje, ett efteråt. Och visa på vår egen identitet som Guds älskade och gränslöst värdesatta. Som aldrig någonsin, oavsett allt, är övergivna. Vår egen utmaning, det är att vi ska leva det där livet som vi har fått och de sammanhang som vi lever det i. Var och en av oss är kallade till ett liv i gemenskap med Gud, där Guds kärlekskälla finns att ana i Bibelns ord, i dopet, i nattvarden och i varje medmänniska vi möter. Vi behöver de här källorna. Vi behöver påminna oss om vårt eget dop. Vi behöver ta emot Jesus Kristus i själva brödet och vinets mysterium. Och vi behöver tumla runt i de där Bibelns texter som ibland skaver lite också och låta Guds ord genomsyra hela vårt liv.
tankar, ord och konkreta handlingar och leva i kärlek till vår medsyster och vår medbroder och den övriga skapelsen i sin mångfald och helhet. Där finns glädjen. Glädjen finns i Herren. Gud är här och nu, med och genom oss, i var ny stund, i det enkla och i det svåra. Så låt oss tillsammans be. Gud, vi ber för vår värld och för vad allt den bär. Vi ber för de människor och de platser som vi saknar. Vi ber för de platserna i världen vi aldrig skulle våga besöka. Där människor vet hur det inte är att inte ha åtkomst till glädje. Där ensamheten finns. Där rädslan bor. Gud, var med oss med din kärlek. Vi ber för världens makthavare. Vi ber för deras beslut att de ska leda mot rättfärdighet och nytta och att de sätter människors hälsa, värde och fred och frid i centrum. Vi ber för den kristna världsvida kyrkan att vi får lov att vara din glädje och din kärlek ute i en värld som behöver dig, Gud. Vi ber för Svenska kyrkan och för Lunds stift. Gud, vi ber för den helg som ligger framför oss. Låt den fylla våra liv med mening, med glädje, med eftertänksamhet och vila. Gud, du som är större än hela universum, men samtidigt ryms i våra hjärtan, ta emot våra böner i din son, Jesu Kristi namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.